har ni sett? Kanal 1. Fredrik! Fredrik! Hej! Fredrik! Vad är det här då? Hej Johan! Jag hängde upp en lina att sätta teckningar på. Ja, vad bra! Kan ni fortsätta skicka in teckningar? Hänger vi upp dem här? Jättefint. Jag är och fixar ett bord och en matta. Hälsningar Fredrik. Just, jag skulle fixa ett nytt bord. Då tar jag över nu. Ja, vad kul! Vad står det, Pipen? Ja, ja, ja. Du ska vara med också. Självklart. Du ska få titta. Det är... Va? Din låda. Just det, din låda. Var är... Vänta, jag ordnar dig. Jag lovar. Här. Du ordnar sig, Pipen. Här är lådan. Härligt, va? Jajamensan. Sådär. Ser du bra där nu? Bra. Och så. Då kan vi köra igång Björnes magasin. Lilla snigel, akta dig, akta dig, akta dig. Lilla snigel, akta dig, annars tar jag dig. En gång till. Jaha. Lilla snigel, akta dig, akta dig, akta dig. Lilla snigel, akta dig, annars tar jag dig. Nej, nu får du inte höra den en gång till. Du har ju redan hört den 11 gånger. Nu ska du gå och sova. Vadå, vill du ha tomtekudden? Ja, men den ligger ju redan Hugo och snusar för fullt på. Du får ta Elvis-kudden. Hallå där. Vad gör du? Jag putsar fönster. Ja, jag ser det. Men det är ju mina fönster. Och jag putsar dem själv i förrgår. Ja, men det gör ingenting. Ja, jag tycker det är så roligt, ja. Jaha. Ja, bara det inte kostar pengar, så. För det har jag inga. Nej, nej, nej. Det kostar ingenting. Jag tycker det är så roligt att ha någonting att göra, ja. Det tycker jag. Jaha. Vill du ha en bulle? Ja, tack. Ja, men kom in då. Ja, du tar den vägen. Oj, akta Lisa. Lisa? Ja, det är min blomma. Jaha. Ja. Var kommer du ifrån? Kärrtorp. Kärrtorp? Ja. Ja, det heter så för att det låg ett kärr där förut. Ja. Vet, mycket vatten. En våt äng. Men nu är det torrt och fint i marken. Oj. Roger heter jag. Hej. Jag heter Björne. Ja, egentligen heter jag Björn, fast jag kallas för Björne. Ja, egentligen kallas jag för Rogga. Va? Vad lustigt, va? Ja, vad lustigt. Ja. Hej, Rogga. Hej. Och det här, det är Snigel. Ja, jag höll precis på natta honom när du kom. Du kanske vill titta på en film tillsammans med oss? Ja, hemskt gärna. Ja. Sätt inte på Hugo. Hugo? Ja, det är min hund. Han ligger och sover här. Jaha. Du kan äta bullen medan vi tittar. På vad då? Vad står det? Allt har en form. Ja, den börjar nu. Där. Här är PO, han är formgivare. Han gör mönster till bland annat tyger, tapeter och rullgardiner. Man river av en flik, sparar tills man har många, klistrar upp dem,
fotograferar av dem. Simsalabim. Sen trycks tyget i en fabrik. Färgpennor kan bli mönster på en tapet. Har du tänkt på att insidan av kuvert kan ha många olika mönster? Av dem gjorde jag brickor och tyg. Det här plastet hittade jag en gång. Och det är en massa spiraler. Jag tänkte, vad ska man kunna göra av det här? Det kanske man ska kunna göra ett mönster av. Och där satte jag upp det på en ram. Så att det blev linjer så här. Ett trassligt virvar är plötsligt på väg att bli ett mönster. Jag fotograferar av spiralerna och förstorar upp dem. Sen ser jag hur raderna passar ihop. Jag prövar och byter plats tills jag blir nöjd. Jag vill ha ett rytmiskt mönster. Spiralens vindlingar och bågformar ska inte se trassliga ut. Så en del gör jag tjockare än de är och andra lite smalare. Jag hittade några serpentiner i ett skåp och tyckte att de hade fina färger. Här är min låda med färglappar. I den har jag samlat färger som jag tycker om. Jag börjar med den blåa. Den tar jag. Sen vill jag ha en grön som passar till den blå. Och sen en röd som blir fin tillsammans med den blåa och gröna. Och sist ska jag ha en gul. En riktigt glad gul som lyser upp och binder ihop alla färgerna. Här är mina fyra huvudfärger. Sen målar jag mitt mönster. Sen trycks mönstret på tyg i en fabrik. Och här hänger det. Min serpentingardin. Ja. Hammarby hamnen. Följ med på POs mönsterjakt till Hammarby hamnen. Klara Rizal och P.O. går på upptäcktsfärd och letar spännande former. Ser det här bara ut som skräp. Men inte för mönsterformgivarna Klara och Rizal. De tänker göra mönster som de ska trycka på tyg. Ärtor? Hur har de kommit hit? Precis som man vill. Till exempel. Ja, det är en liten skarv där. Visst? Det var den.
Fint. Klara valde ut ärtorna att göra mönster av. Jaha, då börjar med den nu, ja. En svår? Nej. Och Rizal ritar av en liten gummigrej som kanske har suttit på en bil. Det här är självhäftande plast. PO skär ut ärtorna. Och tar bort skyddspappret. Och fäster plasten på en tryckram som består av en träram och ett tunt, tunt tyg. Alla hål som PO skurit ut kommer att släppa igenom färg när Klara trycker. Det här blir bra, ska du se. Visst. Det är ju genomskinlig plast det här. Med den här tryckramen kan Klara trycka sitt mönster hur många gånger som helst. Det blir jättebra. Sen var det en liten prick där i mitten på den här också. Och det här, den ska vara där. Det här lilla hålet. Sådär. Så. Nu är det färdigt som vi kan trycka. Här har vi ramen. Mm. Och här är, visar hur stor mönster vi kan göra. Ja. Sen har vi våra saker här. Mm. Att komponera ett mönster innebär att riktigt tänka efter var alla delarna ska ligga. Ska de ligga nära varandra eller långt ifrån varandra? Vad ska ligga där uppe och vad ska ligga där nere? Mm. Såna kan kanske ligga lite närmare. Rizal har bestämt att lyftkranen ska tryckas i svart och gult. Han ritar konturer runt allt som ska bli gult. Styrhytten. Och en av ringarna. Resten blir svart. De här formerna ska bli gula. De får en egen ram. En ram för svart färg och en ram för det gula. Sen lägger man den så. Okej, så var det den här som flyttar, va? Mm. PO har fört över mönstret till ramarna på samma sätt som man gör på en fabrik. Och du, kan du ha ramen då? Det gäller att vara noggrann när man trycker och man ska få mönstret som man tänkt. Så, ja. Hit. Här. Där är marken. Där. Så. Så var den in. Okej, då kan du trycka. Ta med färgen, all färg. Mm. Kolla vad bra. Så, och så lyfter du över. All färg måste med nu. Ja! Jättebra. Så ja, jag tror du kan ta en gång till nu här. Mm. Så, okej. Då tar du i lite hårdare. Ja, kom igen. Sådär ja. Då måste vi flytta den här igen. Då kan vi flytta den hit. Klara tycker att det är lätt att trycka själv med sin lilla ram. Med den ena handen håller hon fast ramen. Med den andra drar hon raken. Det är ett fint mönster här tycker jag. Så, nu ska vi blanda till en bra gul färg. Här. Jag tror vi tar lite rött i det här, va? Mm. Då tar vi bara några... Droppar. Några droppar, för rött är rätt starkt. Inte så starkt. Nej, det blir något som någonting. Nej. Nu ska vi se, så vi provar den här färgen också då. Vi provar den. Det här ska bli Rizals gula färg. Så där blir det. Ska jag ta lite mer? Nej, jag tror det är bra så där. Mm. Och så där uppe måste stämma också.
Stämmer det där nere nu? Sådär. Och här? Så, så tror jag det blir bra. Tycker du det blir bra då? Mm. Sen kan man väl trycka... Man, kan man inte trycka dem här i en annan färg också? Jo. Kan man trycka dem i för färg då? Mm. Blå. Blå? Ja. Emellan sådär. Ja. Om man tar emellan så, ja. Blåa ärtor, så tar vi de andra så här. Ja, det kan man göra. Ja. Mm. Rizal kom på att han ville ha en färg till. Blått. Som vattnet i Hammarbyhamnen. Så P.O. gjorde en ram till. Okej. Jaha. Så var tygerna färdigtryckta. Fascinerande. Vad man kan. Ja, bara man har fantasi. Och det har ju alla. Ja, det önskar jag att jag hade också. Det är klart du har. Alla har det. Ja, jag vet inte jag. Jo, men jag sa ju det. Alla har det. Ja. Men apropå önska sig. Har du hört den här historien om gubben och gumman och de där tre önskningarna? Nej, jag tror inte det. Har du inte det? Vänta. Ja, det var en gång en gubbe och en gumma som bodde i ett hus. Och gubben... Han satt och läste tidningen, precis som vanligt. Vad gjorde gumman då? Ja, hon satt och stickade. Ja. Sticke, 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 sticke. Då gubben sa, gumman, jag ser att det är dragning på lotteriet idag. Gå och hämta lotten i byrålådan, ska jag se efter om vi har vunnit. Så gumman, hon gick iväg och hämtade lotten i byrålådan och kom tillbaka. Då gav gubben till ett glädjetjut. Vi har vunnit! Vi har vunnit! Vad hade de vunnit? Gubben, han sprang iväg direkt för att hämta vinsten. Mm. Och så kom han hem igen. Så hade han en smutsig, gammal, liten oljelampa med sig. Oj. Är det allt vi har vunnit? Sa gumman så. Ja. En smutsig, gammal oljelampa. Jag får åtminstone putsa upp den så att den blir fin och ren. Sa gumman och så började hon putsa lampan. Och putsade och putsade och putsade. Och efter en liten stund... Det börjar komma rök ur ett litet hål ur lampan. Oj. Men gumman hon fortsatte att putsa. När hon putsade och putsade. Då efter en stund så kom det fram en hand ur hålet. Oj. Och en arm. Och en axel. Och ett ansikte som fastnade på halva vägen. Släpp ut mig, släpp ut mig. Jag är den goda anden i lampan. Fortsätt att putsa så jag kommer ut. Gumman hon fortsatte att putsa. Och hon putsade och putsade och putsade ända tills anden var ute helt och hållet. Tack snälla goa människor för att ni släppte ut mig. Som tack för detta så vill jag ge er tre önskningar. Önska er vad ni vill. Vad önskar de sig då? Ja, gubben han blev ju jätteglad så han reste sig upp och sa. Ja, då vill jag ha en korv. En korv? Ja. Och vips. Så fick han en korv. Ska du önska dig en korv? När du kan önska dig vad som helst. Du är ju så dum gubbe så jag önskar att korven satt fast i näsan på dig. Men... Och så satt korven fast i näsan på gubben. Vad gjorde de då? Ja, de stod en stund och tittade på varandra och efter en stund så sa gumman... Jag önskar att
korven kom bort ifrån näsan din. Och vips, så var korven borta ifrån näsan. Men det var ju alla tre önskningarna också. Så vad jag vet så sitter gubben där fortfarande och läser tidningen. Och gumman, hon sitter nog och stickar. Sticker, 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 sticker. Vilken sticker. Historia. Där ser du, bara man har lite fantasi så. Mm. Och vilken fantasi du har, Rogga. Tycker du det? Ja, verkligen. Men nu måste Snigel sova. Vi ska bara titta på mjölktandsmössen först. Mm. Vill du se den med oss? Ja, gärna. Mm. Tandmössen Kristin och Martin hade ingen lust att gå ut när det snöade. Och vi har det varmt och skönt här. Ja, inte vill man gå ut i det här vädret heller. Hallå, Arthur, hur mår du? Va? Åh nej! Nu ligger de illa till, både Kristin och Martin. Det räcker nu. Det är läggdags. Pappa, om vi lägger tanden under kudden, kommer mössen då? Om det inte är hål i tanden, ja. Godnatt nu och var tysta. Tvillingarna bodde med sin mamma och pappa högt uppe på ett berg. I mössens rike arbetade man för fullt. Är de två stycken? Ja, ers majestät. Tvillingar. Och dessutom, ers majestät. Nå, Kristin, vad är det? De borstar aldrig tänderna. Tänderna är så fula. Åh! Aj. Va? Fula tänder vill jag inte ha. Kan väl vara trevligt som omväxling? Tyst, hovmarskalk. Hämta tandborstar genast. Ni måste lämna dem ikväll. I det här vädret? Vädret var inte speciellt lämpligt för ballongfärd. Vi landar nu. Det går inte. Vinden är för stark. Det här går inte längre. Jag kan ju inte låtsas vara förkyld nu när vännerna kämpar där ute i stormen. Iväg nu. Kristin. Inte skadad hoppas jag. Jag mår bra. Men vad ska vi göra nu då? Om vi bara hade skidor. Skidor? Brevbärare Arthur räds varken snö eller hagel. Han tar sig fram. Han får syn på den trasiga ballongen. Åh, din klant. För sent. Hur kan jag någonsin förlåta mig själv? Hör mig, vänta på mig. Inte så fort. Kristin, stopp! Se upp! Oj, det var nära ögat. Håll fast då, Kristin. Så ja. Jag sa till mig själv, om inte jag hade kommit så hade tvillingarna aldrig fått några tandborstar. Kom mina vänner, jag tar er hem. Nästa gång det ringde bestämde de sig för att stanna hemma. Tack
tack och lov att det är varmt här inne. Det ringde, va? Nej då, det tror jag inte. Jaha, ja. Ja, då får jag tacka så mycket då. Det har blivit sent för mig också. Men vilken underbar kväll det har varit, va? Ja, visst var det. Ja. Ja, god natt då. God natt. Sov så gott då. Ja. Den här vägen, Råga. Ja, just det. Du får gärna komma tillbaka en annan dag, om du vill. Ja, tack. Det gör jag gärna. Jag tittar nog gärna in igen, det gör jag. Ja. God natt då. God natt. Sov gott. Sov gott. Mm. Nu måste du gå och lägga dig, Snigel. Tänk att det ska vara så svårt att komma i säng. En liten saga. Och det ska vara en kort den i så fall. Det var en gång en katt som sa godnatt. Och sen somnade han. Sov gott. Puss, puss. Sover nog snigel.